Hej! I denna videon så vill jag bygga vidare på funktioner och visa någonting för funktioner som kallas för parametrar eller argument. Båda två, det är två små olika saker men de är samma sak. Så, men det är att man kan ge värden till en funktion som funktionen sedan kan arbeta på. Och om vi tar ett exempel så kan vi titta här. Vi skapar en funktion. Så vi säger public static void hitta största numret. Och denna funktionen ska ta emot två stycken tal. Int nummer 1 och komma int nummer 2. Och detta här är någonting som kallas för parametrar eller också argument. Och de här två variablerna för funktionen, de kommer finnas tillgängliga i funktionen. Och när vi kallar på funktionen hitta största numret så kommer vi bli tvingade till att mata funktionen med två stycken värden som sen, så att funktionen kan jobba. Och det vi vill göra sen, det är att vi vill skriva ut det största talet. Så då kan vi med en if-sats titta om nummer 1 är större än nummer 2. Då så ska vi skriva ut nummer 1. Och då säger vi nummer 1 plus är störst. Och sedan kan vi bygga en else-sats. Och i else-satsen så skriver vi ut att nummer 2 är störst. Så nu har vi tillgång till de här två numren inuti funktionen. Eftersom vi har sagt att funktionen ska ta emot detta. Notera att man kan ha hur många sådana här argument som helst. Men man måste separera dem med komma. Nu om vi använder funktionen. Så vi säger hitta största numret. Så måste vi ge funktionen två stycken nummer. Och då kan vi ge den 555 och 790. Och om vi kör koden nu. Då kan vi se att utskriften blir 790 är störst. Och då använder vi oss av de här två argumenten, parametrarna i funktionen. Och så ser vi vilket som är störst. Så detta här är indata parametrar argument till funktioner. Och det finns många användningsområden för det här. Det kan vara att om man vill titta på två stycken spelare och så vill man se vilken spelare som har mest liv till exempel. Då kan man skicka in två spelare till funktionen och så kan man göra egentligen lite samma princip som jag har gjort här. Och det finns massa andra exempel där man kan ha nytta av att skicka in värden till funktionen. Så inparametra, indata till funktion. Yes, tack så mycket.